mossa, mossa på er alla människor, barnen. Här kommer ni från igen. Och ska, jag ska läsa för er. Och det här kapitlet heter XV111 eller XVIII. Och ni kommer ihåg, X var 10 och V var 5 och 1 var 1 och det blir 111. Det är alltså 10 plus 5 plus 3, 111. Det blir alltså 15, 16, 17, 18. 18 kapitlet. Fredag den 15 april. Pojken satt vaken nästan hela natten, men mot morgonen somnade han in och då drömde han om far och mor. Han kunde knappt känna igen dem. Båda två hade fått gråa hår och gamla rynkiga ansikten. Han frågade vad detta kom sig av och de svarade att de hade åldrat så mycket därför att de hade längtat efter honom. Han blev både rörd och förvånad, för han hade aldrig trott annat än att de skulle vara glada för att slippa honom. När pojken vaknade var morgonen kommen med vackert och klart väder. Han åt själv först ett stycke bröd som han fann i stugan, gav därpå morgonfoder åt både gäss och ko och ställde upp ladugårdsdörren för att kon skulle kunna be sig till närmaste gård. När hon kom gående ensam skulle nog grannarna förstå att det stod illa till hur med hennes matmor. De skulle skynda upp till ödegården för att se hur den gamla hade det, och så skulle de finna hennes döda kropp och begrava den. Knappt hade pojken och gässen höjt sig i luften förrän de fick syn på ett högt berg med nästan lodräta väggar och en tvärt avbruten topp. Och de förstod att det måste vara Taberg. Och på toppen av Taberg stod Akka med Yxi och Kaxi och Kolmi och Visi och Kusi och alla sex gässlingarna och väntade på dem. Det blev en glädje och ett kacklande och klaxande och ett ropande som ingen kan beskriva. När de såg att det hade lyckats gåskaren och Dunfin att finna reda på tummet åt. Det växte skog tämligen högt uppåt Tabergsidorna, men den översta toppen var kal och därifrån kunde man se vitt omkring åt alla håll. Blickade man åt öster, åt söder eller åt väster, så var det nästan inget annat att se än ett fattigt högland med mörka granskogar, bruna mossar, istäckta sjöar och blånande bergåsar. Pojken kunde inte låta bli att tycka att det var sant att den som hade skapat detta inte hade gjort så mycket möda med sitt arbete utan hade yxat till det i en hast. Men blickade man åt norr var det en helt annan sak. Här såg landet ut som om det skulle ha blivit utformat med största kärlek och omsorg. Åt det hållet syntes idel vackra berg, mjuka dalar och slingrande åar ända fram till den stora sjön. Och sjön, den hette Vättern. Den låg isfri och skinande och klar och lyste som om den inte vore fylld med vatten utan med blått ljus. Det var just Vättern som gjorde att det blev så vackert att se mot norr. Därför att det såg ut som om ett blått skimmer hade stigit upp från sjön och brett ut sig också över land. Lundar och höjder och taken och spirorna av Jönköpings stad som skymtade fram på Vätterstranden låg omsvepta av ljust blått som smekte ögat. Om det fanns länder i himlen skulle de väl också vara så där blå, tänkte pojken och tyckte att han hade fått en liten aning om hur det såg ut i paradiset. När gässen fram på dagen fortsatte sin flyttresa for de uppåt den blåa dalen. De var i sitt allra bästa linne, skrek och larmade så att ingen som hade öron kunde undgå att lägga märke till dem. Nu råkade detta vara den första riktiga vårdagen som man hade haft i den här trakten.
Allt hittills hade våren gjort sitt arbete under regn och rusk, och när det nu helt hastigt hade blivit vackert väder fylldes människorna av en sån längtan efter sommarvärme och gröna skogar att de hade svårt att sköta sina sysslor. Och när vildgässen for förbi, fria och muntra högt över jorden, var det inte en enda som inte släppte vad han hade för händer och blickade efter dem. De första som såg vildgässen den dagen var gruvarbetarna på Taberg som bröt malm vid själva bergytan. När de hörde dem kackla höll de upp med att borra sina spränghål, och en av dem ropade till fåglarna: "Vart ska ni fara? Vart ska ni fara?" Gässen förstod inte vad han sa, men pojken lutades ut över gåsryggen och svarade i deras ställe: "Dit där det varken finns hacka eller hammare." När gruvarbetarna hörde orden trodde de att det var deras egen längtan som hade kommit in i gåskacklet att ljuda som människotal. "Låt oss följa med, låt oss följa med," ropade de. "Inte i år," skrek pojken, "inte i år." Vildgässen följde Tabergsån ner mot Munksjön och alltjämt förde då samma oväsen. Här på den smala landremsan mellan Munksjön och Vättern låg Jönköping med sin stora fabriksanläggning. Vildgässen for först över Munksjö pappersbruk. Det var just då slut på middagsrasten och de stora arbetarskarorna strömmade fram mot fabriksporten. När de hörde vildgässen stannade de ett ögonblick för att lyssna till dem. "Vart ska ni fara? Vart ska ni fara?" ropade